husvagn. Nej, det är en där också. Vilken jävla kaos! Jag blev knivad och kunde counter-knife och sen avbröt någon min animation, jävlar. Det var för spränglös. Kan vi inte bara ställa oss i en ring allihopa så trycker vi på F samtidigt? Vi ska stå i en liten sån här sexring. Vi står varannan gubbe. Ja, vi måste göra det samtidigt. Ja. 1, 2, 3. Vad fan händer? Spelet backar ur. Jag bara studsar fram och tillbaka. Ja, men nu har ni klyddat. Nu är ni dumma i huvudet. Ställer ni stod innan istället bara detta. Ja, men Tim, gå fram hit, ställ er här. Ja, men vad gör ni? Vadå, vi är rätt nu. Nej. Vi fattar sig. Theo, vad gör du? Fisk där, bra! Där hittar han sitt hål. Okej, ett. Vänta. Jag måste bara titta på er. Sista blicken. Ja. 1, 2, 3. Tim var för snabbt. Okej, vi kör det en gång till. Det blir dåligt räknat. Albert måste räkna. Fuck. Vänta. Du har ju fan gula ögon lite. Du står på fel håll. Okej, vi får inte dra för tidigt nu. Ein. Zwei. Drei. Oj! Nej, visst, men det... Ja, titta, alltså. What? Det är så lätt. Ni trycker för tidigt. Så. Den som är Albert, du får ja, men jag kommer inte in för fucking fit. Jocke står i vägen. Ni går väl sitta nedåt. Så liksom börja bråka. Som ett jävla par. Är ni med nu? Nej, skjut för fan inte. Är ni redo? Vänta. Nu så. Habda sutt, alla walla fatta wea. Zuck! Eww! Au! Jag trodde ändå att Theos tjocka huvud skulle stoppa det direkt. Men nej. Allihop alltså. Nej, den CSLR. Den första du har. Har du inte den Silence Snipern? SC? CS? Jo, den har jag. Ta den. Bolt action. Alla bara bytte till Sniper nu helt plötsligt. Ja, alla blev så jävla sjukt sugna. Jag flyger med jet bort, vänta lite. Wow. Jag ska precis när han skjuter, ska jag... Alla duckar när han skjuter. Sen ska han ducka. Tim räknar ner. 3, 2, 1 och så duckar vi, så ser vi. Ja, är ni redo? Ja. Ska vi ducka nu eller ska vi bara stå kvar? Vi testar en vanlig, sen ska ni se om ni kan ducka sen. Mm. Stå stilla. Ni står inte i linje. Alltså skriket! Gör det igen, Jocke! Gör det igen! Ställ här och kniva på den! Varför ser det så roligt ut? Varför ser det så roligt ut? Alltså, han är sjukt rädd. Jag är helt säkert! Jag ser mig inte ens. Jag kan inte gå ner, då kommer jag bli knivad. Ställ er på led nu så ska vi räkna ner, så ska ni ducka. Ingen får ducka, det för tidigt alltså, då är det... Jocke, det är fortfarande helt rädd. Jocke, skubbe helt rädd fortfarande. Döda honom samt för redeploya. Nej, det är skit. Ja, men är det så att det smäller eller? Ja, oj. Han duckar så hela tiden. Wow. Ja, ställ er på rad. Danny gör också det. Danny, oj! Du sköt fel. Jävla idiot. Ställ er på led nu så ska vi räkna ner, så ska ni ducka. Är alla med? Ja. Nej, inte jag. Okej, du har... När det är 2 sekunder kvar så skjuter jag. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Nej!